Okej, hej. I förra videon så tittade vi på vad en redogörande text är. Och i den här videon ska vi lyssna på två hörförståelser om en redogörande text. Okej? Och efter att vi har lyssnat så ska vi titta på en sammanfattning om varje hörförståelse. Så ni får se en text som berättar om vad hörförståelsen handlade om. Så här får vi träna först på att höra och sen kan vi läsa på ett ungefär, så inte exakta orden, på ett ungefär vad de berättade. Och det betyder att det är en sammanfattning. Okej, så vi lyssnar nu. Vi ska se här. Var är den här? Okej, vi lyssnar först. Lyssna på den redogörande texten om skatter och sätt kryss i rutorna. Att betala skatt. Om du har ett arbete måste du betala skatt. Din arbetsgivare drar av skatten innan du får ut din lön. Arbetsgivaren betalar alltså in skatt till Skatteverket varje månad. Hur mycket skatt arbetsgivaren drar från din lön varierar. Det kan vara olika i olika kommuner. Om du är medlem till exempel i Svenska kyrkan eller någon annan religiös riktning betalar du mer skatt. Oftast ligger skatten på ungefär 30%. Räkna alltså med att en tredjedel av din lön går till skatt. Om du tjänar under 19 670 kronor per år betalar du ingen skatt. Efter ett skatteår behöver du lämna in en skattedeklaration. Skatteverket granskar sedan dina inkomster och jämför med hur mycket du har betalat i skatt. Då kan du få tillbaka skatt om du har betalat för mycket. Och om du har betalat för lite får du däremot betala in mer skatt till Skatteverket. Okej, så den här hörförståelsen handlade om skatt. Och nu ska ni få titta på min sammanfattning här om skatt. Okej, och vi kan läsa den. Jag ska minimera kameran så ni ser både texten och kameran. Så. Och här har vi rubriken skatt. På engelska, vad heter det? Vad heter skatt på engelska? Jag kan inte komma på namnet nu. Okej. Om man arbetar måste man betala skatt. Arbetsgivaren drar av skatt innan man får sin lön. Okej? Så jag får min lön automatiskt efter skatt i mitt bankkonto. Och det är arbetsgivaren som drar av. Drar av betyder tar bort lite pengar från min lön och de här pengarna de heter skatt. Sen betalar arbetsgivaren skatten till Skatteverket varje månad. Och arbetsgivaren är den personen som jag arbetar för, till exempel min chef. Så min chef betalar skatten till Skatteverket en gång i månaden. Skatten varierar i olika kommuner. Och varierar betyder att det inte är samma skatt, till exempel i Skåne
som i Hälsingland eller i Sörmland eller i Värmland eller i Blekinge. Så vi har olika kommuner, eller Östra Göinge. Ja, det är olika skatt i olika platser. Vi ska se här. Och sen sa de att om man är medlem i Svenska kyrkan betalar man mer skatt. Så om jag är medlem i till exempel Svenska kyrkan eller någon annan religiös grupp, så måste jag betala mer skatt. Skatten är ungefär 30%. Okej, okay? Eller 32 kanske. Så det är ungefär, det är inte exakt, men ungefär 30, 31, 32% av min lön, mina pengar som jag får när jag har arbetat. Och 30% är en tredjedel. Så om vi har tre delar, om det här är min lön, så en tredjedel här, den delen, hela den delen, det är skatt. Så det är pengar som tas bort från mig, från min lön, och betalas till Skatteverket. En tredjedel, säger man. En av tre. Om man säger en fjärdedel, då blir det en av fyra. En femtedel är en av fem. Och så vidare. Ja. Okej, vi fortsätter att läsa. Om man tjänar, så om man får under, så mindre, under 19 670 kronor per år. Inte per månad, men per år. Betalar man ingen skatt. Okej, okay, så du behöver inte betala skatt om du får, eller ordet tjänar. Vi använder verbet tjänar när vi pratar om pengar som vi får. Om vi tjänar mindre än 19 670 kronor per år behöver vi inte betala skatt. Vi fortsätter här med min sammanfattning. Och då ska vi se här. Varje år måste man fylla i en skattedeklaration. Det här är det svåra namnet, skattedeklaration. Och det är en blankett, på engelska an application form, och på arabiska estimara. Så man får den här blanketten automatiskt med posten. Den är gul, en gul blankett som man måste skriva i. Man måste fylla i. Fylla i betyder skriva information i. Och det får man varje gång, en gång per år, ungefär i april. Ja. Skatteverket tittar på dina inkomster. Inkomster betyder alla pengar som jag får. Det kanske, jag får kanske pengar från mitt jobb. Jag kanske får pengar om jag har ett annat jobb också som jag tjänar ifrån. Till exempel om jag jobbar på SFI och på YouTube, så tittar de på vad jag får för pengar från SFI och YouTube, mina inkomster. Så inkomster betyder mina pengar från ett arbete, som en lön.
Ja, så Skatteverket tittar på mina inkomster för att se om jag har betalat in rätt skatt. Så jag kanske inte betalar rätt skatt. Så de måste titta och jämföra. Om du har betalat för mycket får du tillbaka skatten. Men om du har betalat för lite måste du betala tillbaka skatten. Okej, okay. Så först tittar Skatteverket på hur mycket pengar jag tjänar. Och sen tittar de, okej, betalar jag okej, rätt skatt eller betalar jag för mycket eller för lite? Om jag betalar för mycket så får jag pengar tillbaka till mitt bankkonto. Om jag betalar för lite så måste jag betala in pengar till Skatteverket. Mm. Så det här var sammanfattningen på första hörförståelsen om skatt. Och nu ska vi lyssna på nästa hörförståelse och se vad den handlar om. Vad berättar de här? Vi lyssnar. Lyssna på den redogörande texten om att ansöka om ID-kort och sätt kryss i rutorna. Att ansöka om ID-kort. Om du är över 13 år och har ett svenskt personnummer kan du ansöka om ett ID-kort. Det får du till exempel från Skatteverket. Innan du går till Skatteverkets servicekontor måste du betala en ansökningsavgift på 400 kronor. Ta sedan med kvittot på att du har betalat avgiften och gå till servicekontoret. På servicekontoret måste du visa ditt kvitto och styrka din identitet. Du måste alltså kunna bevisa vem du är. Om du inte har godkända ID-handlingar med dig kan du exempelvis ta med dig en person som kan intyga att all information om dig stämmer. Mm. Vad handlade den här hörförståelsen om? Ja, vi ska titta på sammanfattningen. Ska vi se här. Här har vi sammanfattningen. Och den här hörförståelsen handlar om, ja, om vi tittar på rubriken, ansöka om ID-kort. Och ansöka är ungefär som att du registrerar dig, du fyller i en blankett för att få ett ID-kort, identitetskort som ett pass, som bevis på vem du är. Ansöka på engelska betyder apply. Mm. Okej, vi läser den här texten. Om du är över 13 år, så mer än 13 år, och har ett svenskt personnummer, kan du ansöka om ett ID-kort. Okej, så du måste vara mer än 13 år och har ett svenskt personnummer. Då är det okej att ansöka om ett ID-kort som du får från till exempel Skatteverket. Innan du går dit, innan du går till Skatteverket, måste du betala en ansökningsavgift. Ansökningsavgift. Och avgift betyder pengar som du måste betala. Så du måste betala lite pengar. Det är inte gratis att få ett ID-kort. Du betalar pengar på 400 kronor. Därefter, och därefter betyder sedan, eller när vi pratar säger vi sen,
Vi behöver inte säga sedan, vi kan säga sen. Så därefter, det är formellt, det är ett formellt ord. Därefter ska du visa, så de får se, du ska visa kvittot. Kvittot som du betalade för. Du får till exempel ett kvitto när du går och handlar på en mataffär. Där det står priset och vad du har köpt. Men här har du ett kvitto som är en ansökningsavgift, kvitto på 400 kronor. Så du måste visa dem kvittot och bevis på vem du är. Ja, vad betyder bevis? På engelska betyder det proof. Så du måste visa att du är den du är. Till exempel, jag måste bevisa att jag är Fidra Kahraman. Jag är inte en annan person. De måste veta 100% att jag är vem jag säger att jag är. Så jag måste ha bevis på vem du är. Ja. Till Skatteverket. Och hur ska jag bevisa det? Hur ska jag säga, men jag är Fidra Kahraman? Ja, om du inte har papper, jag kanske har olika dokument som visar att jag är Fidra Kahraman, eller mitt pass, eller ja, det finns olika papper. Mina certifikat, mina betyg. Men om jag inte har papper som styrker, och styrker betyder som bevisar, som säger att jag är Fidra Kahraman, som inte styrker, och styrker, det här är ett verb i presens, styrker eller bevisar. Jag kan skriva ordet bevisar. Det är ungefär samma sak. Bevisar. Styrker. Så om jag inte har papper som styrker vem du är, kan du ta med dig en person som kan bevisa det. Okej. Okay. Så jag kan antingen hämta papper och säga, titta. Här står det att jag heter Fidra Kahraman. Det är papper. Men om jag inte har papper så kanske jag hämtar min mamma som kan säga att det här är Fidra Kahraman. Så jag måste ha en person som styrker eller bevisar att jag är den som jag säger att jag är. Okej, så det här var sammanfattningen på hörförståelsen, som också var en redogörande text. Tack så mycket för att ni tittar, och glöm inte att följa med mig på nästa video, och jag lägger upp alla videor på YouTube, på min YouTube-kanal, SFI Fidra Kahraman. Det är namnet på YouTube-kanalen, så titta gärna där. SFI Fidra Kahraman. Tack så mycket och hej då!